Vad är din största svaghet? Min största svaghet... Om jag får börja så här. Min... Eller vänta. Ja, men nu, där. Ja. Hej Lars! Hej mamma, pappa. Hur är det grabben? Är du nervös eller? Nej, men inte alls faktiskt. Ja, men berätta lite nu då. Jo, men han är ju lite av en näringslivsprofil verkar det som. Och han har jobbat med flera olika innovativa företag. Spännande, det är ju liksom en jättebra erfarenhet och eventuellt någonting som du faktiskt kan ta med dig när du känner att det är dags att fortsätta med din karriär lite senare. Ja, mamma, jag vet att du tänker så. Men det är också, jag har ju någonting på gång nu. Jag tycker med drömmar, det är jättefint att du har drömmar. Alla ska vara unga någon gång i livet. Men det är också så att ibland måste man tänka... Jo, men nu ringer mitt halv. Ja, nu... Fråga sig själv. Okej, hur hade samhället sett ut om alla var rockstjärnor? Det kanske inte skulle funka. Det är ju bara ett exempel. Ja, det är bara ett exempel. Ja. Nu måste jag verkligen sticka. Det är viktigt att du faktiskt lyssnar på pappa. Men jag ringer sen. Hej då. Men vänta, nu ska jag trycka av här. Jag har en låt. Yeah. It is what it is, man. Det är det jag menar. Vem är egentligen kunden i den här situationen? Du är rent av passivt aggressivt stämning i rummet. Nej, mamma hämtas inte från det där. Nej, det händer inte. Nej, men jag har en intervju nu. Jag kan inte snacka hela dagen, Peter. Ja, det är jättebra. Ja. Nej, men du får ha det så bra på Maldiverna. Nej, man bygger inga börsjättar. Nej, inte med paraplydrinkar i handen. Nej, det är bra. Visst. Jävla idiot. Välkommen. Jag som är Sean. Lars. Ja. Är det ditt CV? Ja. Toppen, det där. Just det, den här känner jag igen. Det var ju ett av de bättre jag fick in. Kul. Jag hade lite kommentarer bara. Programmerare skulle sagt front-end developer tech lead. Okay. Experience design. Du var vikarie, matematik? Ja, precis. Berätta. Efter gymnasiet så jobbade jag lite som vikarie. Vice president of education. Nej, vikarie. Ja, men du får inte vara så ödmjuk. Vet. Ordinarie lärare är ju ett steg från rektorn, högsta hönset, alltså presidenten. Och då är ju du där när läraren inte har plats. Vice president varje gång du är på jobbet. Ja. Du ska inte vara så hård mot dig själv. Du är ju framåt, du är multiskillad. Du är precis vad vi letar efter egentligen. Okej, vad kul, verkligen. Men du, vad är det för företag du håller på att bygga? Det står inte riktigt igen. Gammaldags sätt att se på saken. Du kommer få göra ett arbetsprov, ett Googles metod att integrera spetstalang i en internationell organisation. Du kan göra ett projekt som är i stort sett vad du vill. Mitt stöd naturligtvis. Okay. Har du några idéer? Och vadå? Men vilket projekt du ska göra? Ja, jag ser att du inte riktigt hängde med där. Inga idéer är för dumma. Tools of Titans, har du läst den? Tim Ferriss. Nej. Det här är din nya bibel. Jag vill att du studerar varje paragraf nu. Inga problem. Steve Jobs, Gary Vaynerchuk, Malcolm Gladwell och inte minst Wolf of Wall Street på DVD. Har du sett den? Ja, det här är en bra film. Det jag försöker säga är att vi har en kultur av innovationer. Nya idéer, du vet, peanut butter jelly. Var det alltid en klockren symbios? Nej. Men någon vågade testa. Faktiskt var det Julia Chandlers 1901 jag googlade i morse. Jag vill att från och med nu, varje gång du har en idé, ställ dig själv frågan. Är det här en app? Okej. Jag vet att du kommer in med 2 Absolut Martini, skakade, ingen fuffens. Och sen om exakt 7,5 minut kommer du in med 2 till. Och sen 2 till efter det, var 5:e minut. Tills någon av oss fullkomligt stupar av stolen. Nej, det kan jag absolut inte göra. Alltså jag har massa olika arbetsuppgifter och jag kan inte stå och vänta 5 minuter exakt mellan varje drink. Och sen komma ut med dem igen. Okay, men jag behöver inte alkohol. Men tack. Men alltså hur hade du ens tänkt att jag skulle tajma en halv minut? Ska jag sätta ett alarm då eller? Alltså jag får inte ens ha mobiltelefonen på jobbet. Ja, men då tar vi 2 Fanta Exotic. Är det bra för dig? Det blir jättebra. Ja, det har vi tyvärr inte. Ja. 2 Cola Zero. Ja, ni kan få Pepsi. Sälj mig din största svaghet. Eller nej, det är lite avancerat. Vi säger att vi lanserar en ny mjukvarutjänst. Du får uppdrag att designa landningssidan riktad åt millennials. Vilken information lägger du in och hur prioriterar du den? Ja, alltså först och främst när det kommer till millennials så förväntar de sig otroligt mycket av de digitala upplevelserna. De är vana att få rätt information serverad vid rätt tillfälle. Otroligt selektiva när de söker sin information.
Så det jag skulle göra är att jag skulle centrera det säljande argumentet. Varför vill du jobba här egentligen? Ja, jag fick ett jobb. Ett bra jobb inom tech. Men med det här jobbet fick jag också en inblick i hamsterhjulet, eller ekohjulet som man kallar det. Och jag är väldigt intresserad av startup-världen. Jag anlitar bara genier. Där borta har vi Tavi och Erik. De har ett biotechbolag som gör plast av alger. Rebecca, hon är vd för en startup som har en helt ny approach till cybersäkerhet. Jaha, men du jobbar här? Lars, det här är mitt team. Jaha. Beställt in en ny kaffemaskin i Matto Zetecci 342an. Där har vi kaffebönor. Nice. Kan du hålla en sekund? Jag ska se om de andra har kommit in också. Jag går och gör bara en shake och så kommer jag tillbaka. Hallå. Tjena, hej. Ja, förlåt, du kanske vill att jag ska signa? Jaha, nej. Jag är här med Sean. Vad allvarligt? Ja, precis. Jag är på anställningsintervju. Ja, det... Okej. Lea, vi har Seans nya rekryt här. Ha? Ja. Men hur med? Ni jobbar för Sean, eller hur? Vad har han sagt det? Jag förstod det som det, men det kanske inte... Men vad sa han exakt? Att ni var hans team. Alltså, ja, han jobbar här, men han är ju inte någon chef. Nej, men vad gör han då? Ja, vad gör han då? Alltså, jag tror knappt att han själv vet vad han gör, men... Ja, det började med någon ekologisk betong som han skulle revolutionera hela byggbranschen med. Just det. Och sen så övergick det i en konsulttjänst. Men det var ju ett mobilspel däremellan också. Men vem är det som driver det här? Får man inte ens börja prata om en... Ja, men hörni, här kommer jag in för att ta lite bilder och så håller ni på och fikar upp toppkapital, va? Sean, fixar du en kaffe åt mig? Americano Deluxe eller Triple Fabiaccio. Överraska mig. Ja, och vem fan är du? Jag är... Leverans. IT-tjänsten har du där och Gret-företagen är där nere. Min lilla armé av kodare. Ursäkta, får jag ställa en fråga bara? Angående Sean, alltså jobbar han här? Vet du det? Och vad gör han här i så fall? Det där var 2 frågor. Ja, förlåt. Jag tog in honom för några månader sedan och jag tror verkligen att han har någonting. Jag tror på honom. Han har någonting? Du tror det? Alltså, jag vet inte vad han gör. Han springer runt med sitt krull liksom, men det är ju lite kul. Sen är han ju jävel på kaffe också. Okej, men han jobbar inte här utan han är liksom någon kaffekille, eller? Han har lite projekt med. Sen har han ju skaffat kontorets motivationsmaskot här också. Jag ser ingenting. Han gömmer sig inne. Det är en mask. Jaha. Han heter Elon. Som Elon Musk? Det är lite kul. Helt jävla briljant, det var det. Nej, nu måste jag dra. Jag har ett laserdo med styrelsen för Vojos och senare har jag ett paddelpitch så att... Alltså på riktigt, vem åker ens longboard inomhus? Ja, stack henne. Ja, du kan ta honom med en nypa salt för det är inte han som bestämmer här egentligen. Nej, vem bestämmer här? Det är hans mamma som bestämmer. Ja, så han tjatar till sig lite ansvar, men det är hon som styr och ställer allting. Men jag tänkte typ, han är typ som den där lillebrorsan som har fått en avstängd tv-spelskontroll och så tror han att han själv spelar. Men vänta, sa jag att det var du som ägde det här? Nej. Du sa att det var ditt team? Ja, men det är ju mitt team. Det är ju min familj. Jag har inte sagt att jag äger teamet. Nej. Ja, okej. Men vi ska avsluta intervjun nu, tänkte jag. Snacka lite ersättning så här. Ja, ersättning. Jag vet ju liksom inte vad det är för jobb. Det är lite så... Ta över en pingis. En pingis? Men Sean, kan du berätta nu? Vad är det för företag du bygger? Företag. Det är gammaldags. Kom igen. Okej, vad gjorde du i veckan? Entreprenörskortet. Det finns hur många studentrabattappar som helst. Det finns ingenting för entreprenörer. Är inte det sjukt? Det är väl inte jättekonstigt? Eller? Studenter, de pluggar så att de någon gång i framtiden ska bidra till ekonomin. Vi entreprenörer, vi bara bygger företagen som de ska jobba på.
Men det finns inga rabatter för oss. Så jag bygger entreprenörskortet. Precis som ett studentkort, men för entreprenörer. Mycket coolare. Sean, det här låter som en jättebra idé. Verkligen. Men jag måste ta tåget hem nu. Sorry. Men du kom med cykel? Nej. Eller, jo, det gjorde jag. Men jag måste hem. För, ja, jag ska ta cykeln. Till tåget då, eller? Ja, det är sent så jag måste hem. Det behöver du inte göra. Vadå behöver inte göra? Jag fixar en Uber. Men jag har ju cykeln. Du tar en stor bil så får du plats med cykeln där. Okej. Ja. Fokusera på lösningar. Inte problem. Du snackar inte så mycket, eller? Igen. Fasen! Vi fick ingen taxi med Tesla. Ja, vi fick ingen Tesla. Men du, jag budar över kontakten till dig ikväll. Du kan inte bara buda över massa kontrakt. Alltså så här, nu kommer jag vara ärlig med dig, Sean. Jag letar efter företag som jag tror på och kan stå bakom. Och det här är för mig alldeles för flummigt. Och sen, mellan oss, du kan inte bara liksom buda över massa anställningsavtal utan att ens prata om lön. Det är liksom... Du får 20% av företaget. Ja, vad skulle det innebära? Jag vill att du ser det på lönen som den svenska sommaren. Ibland blir det ingen sommar. Ibland kommer den i april, men när den väl kommer, då är den i världsklass. Alltså i världsklass? Har du ens finansiering i ditt företag? Ja, hur ska du köpa taxi med företagskortet? Kommer den förresten? This is the best and easiest 5 years of your life because this is when you need to attack what you love and what you want to do. Here's why. You don't have all the baggage. You may have college loans, respect, it's hard as shit. You may have the expectations of your parents, mentally hard, fake hard. You may have a lot of other things, but this is exactly when you can live with 4 roommates in a basement and eat fucking fast food. Do you understand? So many of you are so hungry for short-term gains, like maximizing the job that paid you $3,000 more, but it's not as fun, but you want that $3,000. For what? For what? This is the time to be massively risk-oriented. Lars. Ja, vet du entreprenörskortet? Ah, hej. Jo, jag kommer ihåg det. Jag har varit uppe hela natten. Samtal på samtal, utlands. Long story short. Vi har fått en investering på 1,7 miljoner. Hur är det? Det är mer än möjligt. Jag har redan pengar på kontot. Men kan du jag måste ta det här samtalet. Jag ringer dig snart. Ja, vänta. Lars, we're in business.